Okej, alla mina villeboare. Häromdagen hörde jag ett rykte. Ikeas grundare Ingvar Kamprad har dött. Jag var tvungen att kolla om det var sant. Och oturligt nog var det det. Rest in peace Ingvar Kamprad, och tack för all korv och möbler du gett till världen. Vi ska för alltid komma ihåg dig.